Hej igen och välkomna till Annikas dansskola del 3 av 4. Förra veckan så gjorde vi lite kickar och sparkar och innan dess så gjorde vi lite twist. Ni kan ta en titt på dem om ni vill ha lite repetition. Men nu så tänkte jag göra ett nytt steg som jag kallar för digga. För jag tycker att man diggar mycket när man dansar jive. Och då vill jag ta 4 steg framåt. Börja med höger fot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och sen så backar jag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 1. 2, 3, 4 och 5, 6, 7, 8. Och på det här steget så finns det inga begränsningar på hur mycket ni får digga. Och hur ni ser ut när ni diggar spelar ingen roll, bara man försöker att digga. Så ni kan göra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sätter vi ihop koreografin, ser den ut så här från början. Twist. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, håll 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kickar nu. 4 stycken. Här. Och sen sparka. Spark, spark, spark. Och nu går vi framåt och diggar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och backa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Superbra. Vi ses nästa vecka. Sista och fjärde delen.